Så hjärtligt välkomna allihopa till kvällens föreläsning. Idag har jag det stora nöjet att hälsa Jens Heimdal välkommen hit. Kul att ha dig här, Jens. Tack så mycket. För er som inte känner Jens eller känner igen Jens så är han arkeobotaniker. Han är en fena på allt som växer. Och kvällens tema är trädgårdsodling under järnålder och medeltid. Precis som alltid så får man jättegärna ställa frågor till oss. Eller till Jens ska jag säga. Och då gör man det i chatten. Det är alltid bra att följa oss och gilla oss på Facebook. Då kommer man åt det här på ett lätt tydligt sätt. Så lyssna, lär och ställ gärna frågor. Så ser vi vad vi kan få svar på i slutet efter föreläsningen. För er som tittar också, men det ramlar in lite tittare här. Jag tittar på min lista bredvid. Så tänkte jag bara berätta att vi är fortfarande stängda i Gamla Uppsala på museet. Vi hoppas dock att snart kunna få öppna upp igen. Under tiden så har vi ju öppet digitalt. Så det går att följa oss på väldigt många olika sätt. Jag brukar pusha för föreläsningar här, men jag tänkte idag att jag skulle slå en liten extra spark för våra skolvisningar. Vi har jättemycket digitala skolprogram. Så det kan vara ett tips till er som har barn i skolålder eller er som är lärare. Hör gärna av er till oss. Vi kan ha program kring arkeologi, kring historia, kring källkritik och liknande. Så det kan vara ett jättebra tips att ta med sig. Skolvisningar på Gamla Uppsala museum. Sen händer det egentligen saker i våra digitala flöden nästan dagligen. Så att det är väldigt bra att hålla ett öga på våra Facebook-kanaler. Så kan ni liksom följa med på allt ifrån visningar om Gamla Uppsala eller de här spännande föreläsningarna som vi har. Eller tips på vad man ska resa på semestern som man fick på förra dåtidsredaktionen. Så det är bra att hålla det lilla ögat extra på vad som händer i kanalerna. Så Jens, nu ser jag att det har ramlat in rätt så mycket folk. Så nu säger jag varsågod. Tack så mycket. Tack så mycket. Där blev jag presenterad. Jag jobbar på Historiska museet på deras arkeologiska verksamhet där. Och med att identifiera växtmaterial från arkeologiska utgrävningar i princip. Och sen jobbar jag med jord också. Och jag kommer komma in lite grann på det också sådär i den här, på den här föreläsningen. Och i samband med den här föreläsningen hålls lite grann i samband med att jag och tillsammans med två medförfattare har släppt den här boken. Den kom i början av året, så den har några månader på nacken nu. Det är alltså Svensk trädgårdshistoria, förhistoria och medeltid heter den. Och det är första bandet i ett trebandsverk. Och det är, kan man säga, också en fortsättning på, några av er kanske känner till det här, jordbrukets historia i Sverige, ett fembandsverk som kom kring sekelskiftet 2000. Och det fembandsverket om jordbrukets historia, när man gjorde det så uteslöt man hela frågan om trädgårdar. Det blev liksom för mycket och för spretigt om man skulle haft med det också, ansåg man då. Men det där har liksom gnagt de som organiserade när de gav ut det här bandet. Så de har liksom velat komplettera med ytterligare ett verk som handlar om trädgårdshistorien då. Men tiden har inte riktigt kanske varit mogen för det förrän nu. För att i alla fall inte när det handlar om förhistoria och medeltid, för att det är först de senaste två decennierna skulle jag säga som det verkligen har, vi har fått ett mycket större källmaterial att arbeta med tack vare arkeologi då. Och de andra författarna ska jag också säga till det här verket, det är Anna Andreasson Sjögren, och hon är doktorand på Stockholms universitet och kommer nu i vår att disputera på en avhandling om medeltida trädgårdar. Så det kan vara värt att hålla ögonen på om man är intresserad. Och den andra författaren är Matte Viking Leino, som också jobbar på Stockholms universitet. Och han är växtgenetiker. Och jag har skrivit kapitlet om förhistorien, Anna om medeltiden. Och Matti har skrivit
ett kapitel som handlar om kulturväxternas historia. Alltså själva växthistorien kan man säga. Och nu jobbar vi på band 2 och då skriver jag också ett kapitel där då. Men det kommer inte förrän nästa år förmodligen. Nu ska jag dela min skärm här med min föreläsning. Så. Ska vi se så där. Och så. Nej. Nu. Så nu hoppas jag att den är delad så att ni ser den. Ja, titeln på det här då, trädgårdsodling under järnålder och medeltid heter det helt enkelt. Så att jag kommer att prata om flera delar i det här bandet då. Och vi börjar direkt. Jag ska börja med att, det här är en bild på Alvastra klosterruin. Till att börja med, innan vi kommer in på själva ämnet, så skulle jag vilja nämna några ord om trädgårdshistorien, den här äldre trädgårdshistorien. Hur har man sett på den tidigare och hur har den presenterats i många populära sammanhang i lite äldre tid? Och då har klostren väldigt ofta ansetts vara de institutioner som så att säga förde trädgårdskonsten eller trädgårdsodlandet till Skandinavien. Det här hänger samman med att trädgårdar inte bara är odling av grödor, utan det har också setts som en civilisationsform, kan man säga, eller ett uttryck för civilisation. Det finns ju bland annat den här kända kopplingen mellan ett bibliotek och en trädgård, till exempel, är någonting man ska ha om man är en civiliserad och lärd person. Trädgården är liksom bibliotekets spegel i naturen, om man ska säga. Det finns en hel del saker jag sagt om det här. Innan vi skrev våran bok nu om äldre trädgårdsstöd, det vetenskapliga verk som finns innan det är från 1931 och skrevs av Sten Karling, som var konsthistoriker. Och han uttryckte sig så här: orsaken till den trädgårdsskötselns utveckling som inte kan iakttas under medeltiden måste tillskrivas utländskt inflytande. Och man har sedan gammalt givit munkarna äran av detta. Munkarna vore det som först bedrev trädgårdsskötsel efter rationella metoder. Hans sätt att uttrycka så här implicerar att de metoder som man eventuellt använde i trädgårdsskötsel innan munkarna kom var irrationella. Och det är också, han säger, använder också uttrycket sen gammalt. Det är sen gammalt som man menar att munkarna har gjort det här. Det finns inga belägg, utan man har sagt så länge. Och i det här trädgårdshistoriska fembandsverket så uttrycker man det här med munkarna är viktiga liksom för införandet av nya odlade arter och utvecklar odlingsmetoderna, anser man. Men man specificerar inte vad det är de har gjort riktigt, man säger det bara. Och sen så sent som för ett par år sedan bara så såg jag i ett museiprogram för ett historiskt museum att vilka var först med att anlägga trädgårdsplantor? Jo, det var munkar och nunnor som förde nya växter till vårt land. Så att den här berättelsen om klostren som introduktörer av trädgårdar och trädgårdsväxter lever liksom verkligen kvar. Och illustrerades inte minst i Arnböckerna väldigt, väldigt tydligt, om inte annat. En annan bild då som man kan ha när man tänker på medeltida trädgårdar, det är dels som en slags en stil. Det finns en modern stil som när man rekonstruerar trädgårdar eller anlägger moderna trädgårdsanläggningar i äldre ruiner eller vid äldre hus som man vill ska ha en medeltida karaktär. Det här övre exemplet är från, jag tror att det heter Aberglammen eller någonting sånt där i England. En rekonstruktion från 90-talet. Nere där till höger så det är Sankta Karins örtagård i Arboga. Där växterna har lagts i såna här mindre kvarter. Någonting som man ibland ser i såna här medeltida bokmåleri. Och sen har vi ett exempel då på bokmåleri nere till vänster med den här kvinnan som sitter och kanske binder en krans eller någonting sånt där i en liten rosenörtagård. Hon sitter på en sån här gräsbänk, och det centrala här och i en sån här omgärdad trädgård som då brukar kallas för hortus conclusus.
Och trädgården i de här sammanhangen kan också vara symboler för jungfrudom och sådana saker. Ofta religiöst laddade symboler. Men ibland har de väldigt roligt i de där trädgårdarna också. De badar nakna i fontäner och sådana saker. Det är inte helt ovanligt att man ser på dem i det här medeltida bokmåleriet som föreställer en trädgårdskultur som i Central- och Sydeuropa frodades vid i de högre stånden och som vi kan kalla en del av en hövisk kultur där trädgården spelade en viktig roll. Då. Det är ofta de här bilderna många får för ögonen när vi pratar om medeltida trädgårdar. Förhistoriska trädgårdar är svårare att föreställa sig. Det finns inte populära föreställningar eller riktigt på samma sätt. Vi har då, jag sa att mycket har kommit fram de sista 10-20 åren ungefär. Och det har att göra med hur man gräver inom arkeologin. Och när man gräver så har man, med de nya grävmetoder vi har, så hittar vi nya saker och lär oss hela tiden hur saker ser ut. Så funkar liksom arkeologin. Så det här att vi har börjat hitta trädgårdar är så att säga inget nytt fenomen. Det har funkat så med vissa typer av hus och andra strukturer också. Man lär sig liksom. Det som vi ser här som Karin då på bilden här, hon skrapar fram en yta här med att se att det är som mörka fläckar. Och på bilden till höger så är de där mörka fläckarna liksom utgrävda eller motsvarande. Och den bilden till höger är från en annan plats i Lund. Men det är alltså spår av spadstick. Det vill säga spaden har gått ner i under matjorden och sen så har man vänt matjorden i den. Då, så kan man se liksom vilket håll den här jorden är grävd. Och det här är ett exempel på en spadgrävd odlingsjord helt enkelt som ligger precis in vid huset och har en liten yta som man har definierat som en trädgård. Så här kan den här jorden med de här spadmärkena som ett vågmönster under till här se ut när man tittar på dem från sidorna. Och det är då i städerna som vi så att säga har lärt oss att känna igen de här trädgårdarna. Dels genom att de är tydliga där för att det är bra bevarande i städerna. Men också för att vi ibland har sett på kartor och så att det ska finnas en trädgård här. Så det har liksom också gått att belägga. Så genom att städerna kan man säga har varit ett lättare för oss, ett pedagogiskt material att lära oss hur ska vi hitta trädgårdar. Då kan vi också ta de erfarenheterna och sen kan vi applicera dem då på landsbygd till exempel där det är betydligt svårare att hitta sådana här spår. En sak som man kommer snabbt då i kontakt med när jag ska skriva den här boken som skulle handla även om stenålder och sådär. Det är inte riktigt mitt ämne normalt, men jag var illa tvungen eftersom jag fick det uppdraget så att säga. Och hur den här riktigt, riktigt gamla trädgårdshistorien. Då måste man först på något sätt definiera vad menar man med en trädgård egentligen? Och då i det här fallet behöver jag då också definiera hur förhåller sig trädgården till åken, till åkerbruket. Det är ju liksom två former av odling då, på något sätt jag vill visa. Och då har jag liksom gjort det på flera sätt. Dels genom vad är det för växter som odlas i trädgård respektive åker. Det är det gröna fältet här uppe som innehåller olika. Och där kan man liksom till exempel se då att som örtkryddor och medicin, det drar långt till höger. Det gör man i trädgården. Och även frukt definieras i trädgården. Då. Även grönsaker och rotfrukter. Men när vi kommer till rotfrukter, då kan vi diskutera rovor till exempel, som man också har odlat i åkerbruk. Och när vi kommer till baljväxter som ärtor och bönor, då är det vanlig åkergröda också. Men det nämns också som en trädgård. Så det baljväxter och vissa typer av rotfrukter, liksom, de kan odlas både i trädgårdsform och i åkerform. Då. Medan säd i princip alltid i åkerbruk. Och sen även då hur man sköter själv de här, då kan man säga att i trädgård där har man gödslat i mycket större utsträckning med hushållsnära avfall som köksavfall och latrinavfall. Stalldynga, det har man både använt i trädgården och på åken. På åken så ärger man och plöjer medan hacka och spade ofta då används i en trädgård. Och i en trädgård så kan man också bevattna och ogräsrensa ner och sådär. Vad är en trädgård och hur uppstod liksom trädgård i Skandinavien? Och då har man ju då pratat om tidigare när man liksom diskuterat trädgård så har man ofta då definierat det inte utifrån det här odlingsperspektivet som jag har tittat på nu. Utan då har man pratat om en trädgård som en,
som en form av konst, ett konstnärligt uttryck, alltså att trädgården är ett rum som kan vara ett socialt rum eller ett rum för njutning och så vidare. Och då är det är så att säga lite olika saker man diskuterar då. Men i det här perspektivet jag har så är det faktiskt så att när man tittar på den äldsta odlingen, när odlingen kommer in i Sverige för ungefär 5000 år, 5-6000 år, alltså 6000 år sedan, så den kommer då med det som kallas för det neolitiska jordbrukspaketet tillsammans med djurhållning och så vidare. Och då har man odlingen av den tidiga säden som till exempel naket korn och olika typer av skalveten är det första man odlar. Och när man beskriver den här odlingen, den allra tidigaste odlingen, då beskrivs ofta de få spåren vi hittar av det. Genom det så anar vi att den odlingen av de säden har varit trädgårdslika. Man har odlat småskaligt, hushållsnära. Man har förmodligen rensat ogräs i hög utsträckning och kanske också vattnat och verkligen liksom vårdat de här sädesslagen som om det skulle vara en trädgårdsodling och gödslat på ganska mycket också förmodligen. Och det här är en effekt, det är inte bara från Sverige utan det är hela Nordeuropa så beskriver man den här odlingen på det här sättet. Och man landar nu alltså ungefär samma, man odlade väldigt lite säd, inte för att överleva så att säga, utan säden användes förmodligen för att skapa en produkt, kanske alkohol, som hade då en social eller kanske magisk betydelse i det samhället. Så att odlingen var inte en del av så att säga överlevnadsstrategin på det här sättet. Och ur det här perspektivet så blir faktiskt trädgården den mest ursprungliga jordbruksformen, kan vi säga. Det är snarare trädgården som är ursprung till åkerbruket än tvärtom kanske. Det här andra skrufset som har röd bakgrund här, det är förkolnat äppelskrutt. Ni ser här det negativa avtrycket av kärnorna som har suttit här. Och det här är en annan grej då som man då hittar i de här riktigt, alltså stenålderssammanhangen, alltså äpplen helt enkelt. Det är ju då vildapel som växte vilt här. Så att, men när man tittar på de här äpplena så har man ibland sett att oj, vilka stora äpplen de har lyckats få. Eller att de har liksom väldigt så ungefär så som man brukar få, som man mest ska kunna få kanske om man ympar äpplet eller vårdar det på ett eller annat sätt. Så det har också förts en diskussion om huruvida man kanske även vårdade fruktträd redan på den här tiden. Men det är inte klarlagt. Det vet vi faktiskt inte. Tittar vi då vilka platser vi hittar de här förhistoriska trädgårdsspåren. Det här är då alla platser före så att säga kristnandet då, 1050 efter Kristus. Allt som är före det. Då har vi hittat de här spåren i två former. Dels i form av växter då, som vi definierar som trädgårdsväxter. Men också då som odlingsspår av odlingsbäddar eller odlingstekniker som vi förknippar med trädgårdsbruk. Det är de gula. Och sen jag skrev boken så vill jag lägga till två till platser där i rött som inte kom med i boken dessvärre. Så där är det är väldigt lite störigt och man skäms lite när man missar platser när man kanske borde ha haft koll på dem då. Men så är det. Det här är ganska ett nytt område där det händer mycket hela tiden. Det här är ett litet diagram som sammanställer de här olika kulturväxterna som finns vid olika tidpunkter och när de kommer till Sverige. Vi ser det alltså en tidslinje högst upp man kan se där. Det är då neolitikum, alltså det är bondestenålder kan vi säga, bronsålder och sen har vi de neolitikum och bronsålder är mycket, mycket längre i verk, alltså egentligen då, men här, de är hoptryckta i det här diagrammet för att förenkla det hela. Och sen har vi då äldre och yngre järnålder. Och de olika färgerna, det är ungefär skissartat då, att det gröna liksom det är grönsaker och rotfrukter. Det röda är örtkryddor. Blått har vi rena medicinalväxter. Många av de här örtkryddorna är också medicinalväxter. Brunt är textilväxter. Och de ljusa nyanserna, det är när växterna förekommer i våra grannländer, nordiska grannländer. Men inte ännu då, hittade i Sverige. Och då kan ni se ett mönster här. Att det finns liksom två
tillfällen skulle jag säga, eller som det ser ut som hittills, när det kommer väldigt mycket växter på en gång. Och det ena är här under den perioden vi kan kalla romersk järnålder, alltså ungefär från Kristi födelse och framåt. Där kommer det mycket kulturväxter. Och sen har vi en till period som verkar ligga i ungefär skiftet vändel till vikingatid, där det också kommer in väldigt mycket nya kulturväxter. Det här kommer vi återkomma till nu då. När vi inte hittar kulturväxter så kan vi då hitta spår i marken på olika sätt som då tolkas som spår av trädgårdsbruk. Det här är ljusgrå strecken som ligger, ni ser det är en skala här nere, 0-10 meter står det. Och de här ljusgrå strecken, de visar dikessystem. Det här är från Tölö i Halland. Och det här dikessystemet är alltså diken som bara ligger med ungefär mellan 2 och 3 alnar breda och mellan varandra väldigt, väldigt små ytor som då har tolkats som förmodligen små diken mellan små odlingsbäddar som då ligger precis in vid husen. Husen ligger här uppe i hörnet ungefär här. Och det är tolkat som en småskaligt så här trädgårdsbruk, hus och sådana här från romersk järnålder. Och det här är då 2 stycken hus från 800-talet, ungefär vikingatid. Och den här blaffan här är en jord med väldigt, väldigt mycket hushållsavfall. Som är, det här hushållsavfallet då inblandat på ett jämnt sätt ner till ungefär 3 decimeters djup. Och sen har vi spår av hängnad här också. Och det är också då tolkat som utifrån hur det ser ut och hur det ligger, att det är spår av en liten trädgård. Den här första tiden vi pratar om, alltså romersk järnålder, är ju speciell på det sättet. Det här närbilden är av 2 guldringar och en solidi. Och solidi, det är sån här guldmynt som legionärer eller sådana som hade tjänat nära kejsaren under en period, alltså varit i romersk tjänst och stått kejsaren nära. De fick det som så att säga lön för när de lämnade sin tjänst. Och sådana här solidi, alltså, som då är den typen av kejsaren nära lön, då, hittar vi i ganska stor mängd här uppe i Skandinavien. Och det finns även fler föremål av romersk karaktär som visar att, och vi har också det skriftliga källmaterialet som kommer från romarriket som beskriver just hur nordgermanska män kom ner och gjorde tjänst som legionärer i den romerska armén. Under då, man kan säga 100-talet, 200-talet, 300- och 400-talet så återvänder regelbundet de här männen då som har gjort tjänst och influerar på massa olika sätt kulturen i Skandinavien. Just de här bilden är från Sandeborg på Öland som ni kanske känner till. Det är den här borgen som blev överfallen när de döda ligger precis under torven så som de blev ihjälslagna i husen. Då. En ganska väldigt fascinerande plats. Ja, här är en illustration av skandinavisk legionär som kommer så att säga, de som var där, de var ofta tjänade som livvakter och var liksom nära dignitärer på olika sätt och kom förmodligen i hög kontakt med den romerska trädgårdskulturen under den här tiden. Både hur trädgården såg ut men också genom sin legionärtjänst kom de också i kontakt med medicin och matkultur och så vidare som också var kopplat till olika typer av grödor. Här är Sandbyborg när den brinner. Och det roliga var att på Sandbyborg hittade vi en lök. Det var inte jag som hittade den men det var jag som såg att det var en lök efter visst jobb. Den där löken fick lite uppmärksamhet internationellt faktiskt, för det är extremt ovanligt att hitta förkolnad lök. Vi vet inte vad det är för lök. Kan vara en vitlök, kan vara en potatislök. Det här är en potatislök. Det är alltså man kan säga att den står nära schalotter och är en av de här lökarna som liksom delar på sig. Den typen av lökodling kan ha varit lättare när liksom de delar på sig på det här sättet. Och utifrån schalotten, eller säga potatislökens genetik, så finns det argument för att den har odlats länge i Skandinavien i alla fall. Löken är lite rolig i den här tiden, för att det är ett av de första orden man överhuvudtaget skriver när man börjar skriva med runor. Den här guldbrakteaten som är här nere, på den så står det Gakkur alur ladulaukur. Och laukur är ordet då för lök.
Den här ristningen här, det är ju Sigurdsristningen. Och det känner ni kanske till, att Sigurd Fafnesbarn, alltså den, han är ju bland annat en figur som figurerar i den sagan, är ju Attila, alltså hunden då, som var verksam på 400-talet. Han heter Atle i de fornnordiska sagorna. Som man har diskuterat att ja, men den här sättningen av den här sagan, Sigurd Fafnesbarn, den utspelar sig under 400-talet, förefaller det som. Och i den sagan så är så att Sigurds tjej, som är en valkyrian Gudrun, hon rekommenderar honom för att skydda sig mot förgiftning att lägga en lök i sitt öl. Och sen så poetiskt, så om när han har dött och hon är ledsen, så omnämner han också, hon omnämner honom som en geirlaukur bland vanliga laukur. En geirlaukur är en spjutlök. Och ni hör kanske att ordet geirlaukur låter lite som garlic. Gar är ju spjut då i engelskt. Så garlic är fortfarande det engelska ordet för spjutlök, det som Gudrun säger att Sigurd är som. Men spjutlök behöver inte bara betyda, det kan betyda vitlök, men det kan också exempel betyda purjolök. Även Ibn Fadlan, som det här arabiska manuskriptet vi ser här, det är den här arabiska skriftställaren som beskrev en rusisk begravning nere vid Volgas strand. Och ruserna var ju det var så att säga skandinaver vid den här tiden, förmodligen från med ursprung i Mälardalen då. Och under den här begravningen så används också lök som en del av gåvorna till den här hövdingen. Så löken är liksom ständigt återkommande i skriftliga källmaterialet från den här tiden. Här är en rekonstruktion av de här odlingsbäddarna vid Tölö som jag har gjort. Ungefär var husen har legat och hur de har legat i förhållande till varandra. Då. Och lite av de ört eller växter som kan ha odlats här. Det här är alltså inte påträffat i Tölö, utan det här är liksom odlingsväxter som fanns i Skandinavien vid den här tiden, som man kan tänka sig. Då. Och de blå här, de fanns före romersk järnålder, så de är ännu äldre. Hampan vet vi inte riktigt, men förmodligen, för vi har en hampafynd precis vid Kristi födelse, och det kan vara förromerskt också, men och det, rimligen är det förromerskt. Och det finns pollenfynd som antyder det. Rovan är äldre, också förromersk. Ärtor och bönor är riktigt gamla, alltså bronsålder minst. Bollmört, opievalm och dill och selleri är också. Det finns också äldre fynd av. Selleri kan jag för övrigt nämna, det odlades inte för blasten att man skulle äta, utan man odlade selleri för frön, och det var sannolikt då använt medicinskt. Ja. En annan intressant växt som har väckt en del uppmärksamhet är ju, det här är då den danska borgen Fyrkat. En fyrdelad tårta så här, med en borgvall runt, och så ligger det liksom en innesluten gård med långhus på varje sån här kvadrat eller kvadrant i den här borgen. Det ser ganska coolt ut när man är i rekonstruktioner. I en begravning i den borgen så hittade man en kvinna, det är en väldigt känd. Hon hade då verktyg med sig som visar att hon var völva, alltså en sierska och magisk praktiker och kultisk ceremoniell ledare kan man säga för delar av den fornnordiska kulten, och inte minst då siakonsten. Och det som var då fick en hel del uppmärksamhet, har fått mycket upp, det är att ni ser att hon har en liten skinnpung där under sin hand som hon har över magen där, och i den pungen så låg det då fröer från bollmört. Det var ungefär 300 stycken. Det är lika många som finns i en sån här kapsel, så jag misstänker att det här kan mycket väl ha varit en bollmörtskapsel som hon har haft i den här skinnpungen. Så låg det också, det var inte bara bollmörtsfrön där, utan det var också spyboll från uggla och griskultingkäke. Och jag tror, man har diskuterat mycket då om den här bollmörten, som att det är en drog som hon kanske använt när hon har siat. Det finns ju berättelser och spekulationer om hur Pythian, alltså Apollos orakel i Delphi, kanske använde någon form av drog, om man har diskuterat bollmört då, men det är väldigt spekulativt. Och då blir det liksom en intressant koppling här mellan spådomskonst och bollmört i det här fallet. Men allt det här är väldigt, väldigt osäkert. Och när man tittar på hur bollmörten används, man kan droga med den, jag återkommer strax till det.
Men man använder den också inte sällan då som ett medel i magiska amuletter. Inte minst i Grekland där man då har till exempel bolmört som en... eftersom den är giftig också så kan den också verka magiskt giftigt förmodligen. Den har en dödande verkan. Man använder den som preventivmedel bland annat genom att lägga den i en pung tillsammans med andra sexualrelaterade saker och burit den på sig. Och har man bolmört där i också så då kommer så att säga fostret inte att... Det kommer inte bli något så att säga. Den kan också användas som drog naturligtvis. Och ett exempel då på att man faktiskt använder bolmörten som drog hittade vi först i Nyköping. Det är 1100-tal, så det är lite efter vikingatid. Men där i en spis så låg det ju massor med förkolnade bolmörtsfrön som låg ensamma utsorterade. Och det där stämmer väl överens med berättelser om hur bolmörtsfrön har rökt. Man har lagt det på glödgat järn eller något liknande. Lagt bolmörtsfrön på och sen inhalerat den här röken. Som det vi skrivit i senare tid är det här ett smärtstillande medel mot tandvärksbot framförallt. Men det kan också ge ett rusliknande tillstånd. Och nu så har det hittats bolmörtsfrön på det här sättet, förkolnade spår av förmodligen rökning då, även från järnålder. Det här är i Ströja norr om Norrköping som man har gjort de här fynden. Jag tror att de är från 700 eller 800-talet, jag är inte säker än. Vi får se när det publiceras. Men det där är så att bolmörtsrökning har skett under vikingatid, vilket är jättespännande. Och det kallas kemisk mystik, brukar man säga, alltså när man försätter sig i rus med hjälp av droger på olika sätt. Det i sig var inget främmande för skandinavierna, för hela grejen med öl, att dricka en massa öl under sin halvkult, det är också för att få det här ruset, och själva ruset var då den heliga kontakten med gudavärlden och de döda så att säga. Så att försätta sig i rus var inget nytt i skandinavisk kult. Den här rekonstruktionen är då från Valla, den här lilla mindre odlingen hushållsnära som låg där i närheten. När vi då kommer upp till vikingatid så har vi ytterligare växter då som kommer. Den stora skulle jag säga nyheten här under vikingatid, kanske redan tillbaka på 700-talet, är fruktträd. Det har vi inte haft tidigare och kommer vid den här tiden då. Och det är framförallt då äpple och krikon och körsbär som kommer in. Det finns också fynd av valnötspollen från Skåne som visar att det har vuxit valnötsträd där omkring år, jag tror att det är 900 eller någonting sånt där. Så att även fler fruktträd kommer in. Och de här fruktträden är förmodligen då kopplade till högre ståndsmiljöer. För att förodla fruktträd, det är en mycket större investering, kräver mer kunskap och så för att ta hand om de här fruktträden. Så förmodligen har det varit någon form av statusträdgårdar då redan på den här tiden. Men om hur de såg ut och så, det vet vi ännu ingenting om. En annan kul grej som man kan, innan vi lämnar vikingatiden, är och förhistorien, det är ju, det här är en grav från på Birka, som jag var med och efterundersökte för några år sedan. Och då hittade vi att på en av gravhögarna där, så hade man liksom konstruerat det översta laget på gravhögen, förefaller faktiskt bestå av trädgårdsjord. Vilket ju är jättefascinerande, för att den typen av jord då som låg uppe på den här graven, det är inte den lokala jorden runt omkring de här gravhögarna. Det är inte någonting man bara har satt upp, utan man har verkligen hämtat den här jorden från en trädgård, kanske från samma hushåll som de som är begravda i jorden ligger i. Jag tror inte att man har odlat uppe på graven, för det borde vi ha sett spår av i form av att då borde jorden ha liksom varit mer omrörd med de underlagarna och så. Det verkar som att liksom man har lagt jorden uppe på som där, och det är otroligt spännande tycker jag, och visar också att själva trädgårdarna bör ha haft en symbolisk betydelse och vissa kanske betydelser som är så att säga utöver vad vi idag förstår riktigt. Vi har inte riktigt kommit till, det är mycket här som vi inte begriper med den äldre tidens relation till trädgårdar. Men att de har varit betydelsefulla är definitivt tydligt alltså. Och det är ju kul då med tanke på att man inte alls har känt till att man har haft de här trädgårdarna bara för några tiotal år sedan. Så det är kul. När vi tittar
på det här med trädgårdsverksamhet och sådär. Kan man säga, nu diskuterar jag trädgårdar här framförallt som en slags jordbruksproduktionsenheter, mer än det här sociala rummet. Vi ska återkomma till det lite sen. Men under förhistorien har vi liksom inte riktigt några spår av hur det skulle ha fungerat, så det är svårt att diskutera. Men tittar vi på vad är det man gör då i en trädgård, vad är det för produkter man gör? Och då är det ju inte minst mat och dryck som är liksom två saker man producerar till, då. Inte konstigt. Men också en hel del medicin. Och medicin och magi hänger samman. Jag har lagt sejd här som en egen grej, för att kanske bollmörten då som man har odlat kanske har haft en betydelse i sejden. Och sen har vi också vildinsamling av växter som också naturligtvis producerar material då till de här verksamheterna. Och sen har vi då textil som jag har lagt där också. Det som är gemensamt för de här verksamheterna som man producerar till är att de är framförallt kvinnligt dominerade verksamheter. Och det här känner vi till från senare tid, men av det lilla vi så att säga kan vaska ut om vikingatiden också, så förefaller de mönstren att just de här verksamheterna, att det verkligen är kvinnliga verksamheter framförallt. Undantaget är medicin. För medicin är en verksamhet som verkar ha varit ungefär lika många män som kvinnor som har ägnat sig åt. Undantaget är förlossningsmedicin som framförallt kvinnor har ägnat sig åt. Men mat, dryck och textil och sejd är starkt kvinnopräglade verksamheter. Och det tillsammans med att trädgårdsbruket är en verksamhet som är förlagd hushållsnära har gjort att man tolkar trädgårdsbruket som förmodligen framförallt kvinnodominerat. Och förmodligen har även vildinsamling av växter varit det, om man tittar på förekomsten av skäror och så, hur de förekommer i gravar och sådana saker. Men det vet vi mindre om. Den här bilden föreställer en gård från 1600-talet, men jag har tagit den för att den på ett ganska bra sätt också kan illustrera gårdsmiljöer under medeltid. För nu kommer vi liksom upp och trädgårdarna finns vid gårdarna även från tidig medeltid och framåt. Det finns liksom inget avbrott eller sådär, utan den här formen av småskalig odling av grönsaker, örtkryddor, medicin, frukt och bryggeriväxter då, i det här fallet som humle, förekomma obrutet bland de flesta på landsbygden. På medeltiden så ser vi en intressant utveckling i form av att det uppkommer ord för de här olika typerna av odlingarna. Man säger kolgård om det inhägnade området i vilket man odlar kol och grönsaker. Kryddgård om det området där man odlar krydder, medicinalväxter och rotfrukter. Även palsternacka och morot räknas som krydder ofta på medeltiden av någon anledning. Det är lite förvirrande. Trädgård, ja, det är helt enkelt träd, fruktträd och bärbuskar. Och humlegård där man odlar humle. De här orden används då av de som beskriver trädgårdarna. Och det har ibland fått människor att tänka att på medeltiden var man väldigt strikt och kolen odlades i kolgården och kryddorna i kryddgården och var och en på sin plats. Men så var det inte. Utan när man tittar på beskrivningar och går in lite djupare i det här, så är det vanligt att i kryddgården kan man också odla fruktträd eller i kolgården. Ibland har man inhägnat, i det här fallet som jag har tecknat då, så har man inhägnat en del fruktträd, kryddgård och kolgård tillsammans. Sen vad den som beskriver det här kallar det för, den kanske bara kallar det för kolgård, det vet inte jag. Och trädgård drog man sig för att kalla om det inte var en ganska stor trädgård. Först då liksom förtjänade den att kalla trädgård. För trädgård var en sån här fin, lite högre ståndsgrej. Humle pratar man ju mycket om. Det är en av de här ordna, växterna då som överklassen tjatar på bönderna att de ska odla mer av för att inte ska behöva importera humle. Det roliga är då som den här gården som det här föreställer. Där det ölet man brygger själv, det använder man inget humle till. Man använder bara pors. Så humlet odlar man uppenbarligen i det här fallet och bara för avsal. Så där finns det också mycket att lära och förstå.
den växt, de växtgrupp som man som nämns minst i de historiska källorna när man beskriver de här, det är medicinalväxterna. Tittar vi på vanliga medicinalväxter på svenska landsbygden under medeltid, så har vi till exempel olika typer av malver. Här är det då läkemalva och myskmalva. Vi har bollmörten, mycket vanlig. Opivalmo, också vanlig. Och sen ibland så ser vi vilda växter som förekommer i massförekomster i de här trädgårdarna, vilket kan tolkas som att en del av dem kan ha odlats, till exempel kamomill kan vi se på det sättet. Även bäsksöta och nattskatta är sådana växter som ibland förekommer på det sättet, som förmodligen också har varit odlade fast de också förekommer som vilt. Sen finns det en tillväxt här, den här rosa, som heter hjärtstilla. Den är också väldigt vanlig. Och den ska jag säga några ord om också då. Hjärtstilla, här är då, i det här fallet så är det lite städer då, som jag visar vart den har hittats någonstans. Och det är då, både finns i förhistorien ett par ställen, och sen har vi en hel del fynd från medeltid och även efter medeltid. Det intressanta är att hjärtstillan, den nämns, när man tittar på liksom den medeltida litteraturen som ändå beskriver ganska många av de här medicinalväxterna, då hittar vi inte hjärtstillan där. Hjärtstillan kommer inte in förrän 1667, då nämns den första gången. Och då kommer man till en sån här grej, vad är det här? Varför är den här växten så himla vanlig i alla folkliga trädgårdar? Och det är med den här medicinalväxten, men ingen talar om den, det är något lurt här. Och en ledtråd till det där fick vi när vi grävde ut gravar i stan Nya Lödöse, som är föregångaren till Göteborg, låg i det som nu heter Gamlestaden. Idag är de här områdena hopväxta, liksom, så idag är det en del av Göteborg. De här gravarna låg i väldigt blöt tillstånd som ni ser här. Men det intressanta med det här var att det var väldigt, väldigt välbevarat organiskt material här. Så många av de döda låg kvar på de bäddar av örter som de hade begravda på. Och det är någonting som vi inte har sett förut. Så jag började jobba med de här örtbäddarna för att se vad det var de låg på. Och det var ofta hö. Och det här höet var väldigt bemängt med, ovanligt bemängt med blommor som till exempel nysört och kamomill och kamomillliknande blommor som kamomillkulla och sånt där. Det var intressant för att när man tittade på höet som hade givits till djuren i stan så innehöll det inte alls lika många sådana blommor. Så det är liksom ett annat sorts hö som de ligger på. Och vi tittade också i magarna på de döda. Vad hade de ätit sist och sådär. Och en kvinna då, så hittade vi massor med av den här örten hjärtstilla. Och den kvinnan var begravd med sitt lilla nyfödda barn. Och vilket visar att hon hade dött i barnsäng och barnet hade också dött i den här barnsängen. Och den medicinen hon hade fått då i samband med sin förlossning var hjärtstilla. Och på engelska heter hjärtstillan motherwort, alltså modersört ungefär. Och den är omnämnd i utländsk litteratur som använd vid förlossning. Ganska sparsamma beskrivningar. För att det här var en förlossningskonst som inte de lärda praktiserade själva, utan som praktiserades av kvinnor som inte skrev. Och i Sverige skrev de inte alls. Rent av finns det skäl att misstänka att det här var en medicin som hemlighölls. För att smärtstillning var lite känsligt, eftersom det ska göra ont när man föder barn. Det var straffet för att Eva hade gett den här frukten till Adam och människan började kunna skilja mellan gott och ont. Mannens straff var att det skulle vara jobbigt att jordbruka. Det har aldrig hindrat utvecklingen av traktorer. Men det hindrade i viss mån utsträckt, eller att man, hur man skulle smärtstilla vid förlossning eller inte. Så att kring de här förlossningsörterna så förefaller det ha varit en tystnadskultur och ett hemlighållande. Och då är det ganska kul när man kan hitta den typen av, helt enkelt se hemliga saker från från förr i tiden. Trädgårdarna flyttar också in i städerna när städerna uppkommer. Det sker direkt. Om en stad är i Sverige då från 900-talet, som Sigtuna är till exempel, så finns det spår av trädgårdsväxter direkt där. I Lund finns det också det. Trädgård är ingenting som liksom först anläggs städerna och sen senare lägger man trädgårdar, utan de som flyttar in till städerna, de har med sig sina trädgårdar och det ingår i tanken på hur ska man bo i stan. Jo, man har sitt hus och så har man en trädgård som har tre. I det här fallet, den här modellen är från Kalmar med små bakgårdsodlingar där man odlar ungefär samma sak.
Man har små bingar där man lagrar gödsel och kompost och sådana saker. Och på vissa gårdar så har man inga odlingar utan kanske ett fähus istället. Och då kan man förse de som har odlingar med stalldynga. För det finns stalldynga i alla de här odlingarna, även om de själva inte har stall. Sådana här urbana trädgårdsspår har vi hittat i massor med städer nu. Så det är verkligen en så här standard grej man har. I städer finns det trädgårdar väldigt mycket. Det finns två sätt att anlägga dem på, kan man säga. Det här till vänster här kan vi kalla en slags Sigtuna-modell. När städerna ligger i så här smala, eller när liksom tomterna är så här smala och bara innehåller hus. Det finns liksom inte plats för trädgårdar då. Då har man lagt trädgårdar som i en krans runt stan istället. Så har man liksom odlat som nästan som på kolonilotter, kan man säga, utanför stan. Men som till exempel i Lund och en hel del andra städer så är tomterna väldigt stora. Gårdarna ligger mer glest och då har man lagt trädgårdarna på själva stadsgårdarna. Det här är nya lödöser då, som vi grävde i de här gravarna med den här kvinnan med hjärtstillan i. En väldigt grov modell. Den ser inte riktigt ut på det här sättet. Nu vet vi mer av hur gratisystemen och så ser ut. Men min poäng här är att visa att tomterna här var byggda i två. De liksom låg i dubbellänge så det fanns väldigt lite plats för trädgårdar däremellan. För där behövde man passera mellan. Så att trädgårdarna låg på tomma, obebyggda tomter. Dels längst den här Säveån som går genom stan. Och sen låg de utanför stan, har vi också sett. Hur vi har hittat de här växterna i vallgraven bland annat. Men vid några tillfällen så har det faktiskt funnits enstaka tomter med spår av trädgårdar på tomten också. Då har tomten varit så stor eller bebyggd på ett annat sätt. Då. Och en av de tomterna så var det en brunn. Och sen när den brunnen hade lagts igen så hade man liksom öst ner trädgårdsjorden där. Kanske är det en prästgård, vi vet inte. Men det är i alla fall högre ståndsmiljö. Där man både då i den här trädgårdsjorden. Vi har en hel del kryddor. Koriander, kummin, anis, vi har vitsenap, mejram, dill. Vi har grönsaker, rotfrukter en hel del, palsternacka, sallad, kål och morot, bär och frukter. Och här kommer det intressant, för här kommer röda vinbär till exempel. Vinbär är nytt här i slutet av 1500-talet. Och så medicin, en hel del medicinalväxter också. Det intressanta med det här med vinbären, det finns en hel del växter som kommer här under 1500-talet. Det är en hel del mer växter. Och jag tror att det kan ha att göra med klostren. För att under 1500-talet så sker reformationen och klostren stängs i stor utsträckning. Och då ska vi komma ihåg att vid den här tiden så var ganska många av klostrens personal kom ur bondeståndet men även borgarståndet. Både som var då, alltså flera borgare var till exempel, kunde vara munkar eller nunnor. Men bönderna rekryterades ofta som arbetare och kunde då, hade skött trädgårdarna i klostren. Och när klostren stängs så frigörs den här personalen. Så det kan vara så att stängningen av klostren bidrar till att det kommer ut ganska mycket nya växter som inte har varit bland vanligt folk tidigare. Klosterväxterna vet vi väldigt lite om, eller visste tills nyligen. I skriftliga källor kan vi se tre arter. Det är från ett brev från biskop Brask när han skriver till Vadstena-bröderna och ber dem att skicka valnötter och lavendel och mejram. Sen har vi inga mer säkra belägg. Alla andra belägg är från lite mer sentida, om man säger. Men nu har vi grävt en del klosterträdgårdar, bland annat här i Linköping. Och i den så var det fanns då såna här små dammanläggningar bland annat som var ifyllda med trädgårdsjord med väldigt bra bevaring i. Daterade för övrigt precis till reformationen 1527. Och här har vi hittat massor med växter. Så att de här tre arterna från Briskopp Braskets brev har nu utökats med ytterligare 49 arter. En del som vi säkert har odlats i den här miljön. Men en del som vi inte vet om de har odlats eller om de bara används i själva hushållet i klostren. Nu märker ni att jag drar på lite grann här. Det är för att jag har lite tid. Men jag ska försöka hinna med. Det som skiljer ut kloster, det som jag skulle beskriva som typiska klosterväxter som finns i klostren, men vi inte hittar utanför än som i så hög grad. Det är framförallt på lavendel, timjan, mullbär, svarta vinbär. Och belladonna. Det är exempel på växter som
Vi har hittat flera gånger i klostersammanhang. I några fall har vi hittat dem i högre ståndsmiljöer också. Det här verkar vara växter som senare når ut till vanligt folk, om vi säger så. Vilket är lite spännande då. Spår av såna här högre ståndsträdgårdar, de här trädgårdarna där man badar i fontäner och läser och leker med barn och spelar instrument och lever ett höviskt liv. Det finns en del sådana spår, men inte som är utgrävda ännu. Men det finns ett ganska kul, det här är en åttkantigt stenplatta som är inmurad i muren på Glimmingehus i Skåne. Den har tolkats som ett möjligt trädgårdsbord faktiskt. Det här är då från 1480-talet tror jag, det här bordet. Det finns flera avbildningar av den här typen av trädgårdsbord. Det finns både i det här fallet är det hexagonalt, men det finns den här oktagonala också på flera såna här bokmålningar som tillhör en typisk form av trädgårdsbord som finns i den här typen av lustträdgårdar nere på kontinenten. Och det stämmer ganska bra med det här bordet. Det kan mycket väl vara ett trädgårdsbord från Glimmingehus, från sån här hövisk kultur. En trädgård som man badade i fontäner och höll på och levde ett hövist liv i, så att säga. Men vi får undersöka det här mer i framtiden då. Det intressanta är att trädgården, jag ska avsluta med den här bilden, för det är talande, det är en utländsk bild, men notera att kvinnan som sitter på huk där i sin fina klänning och sin sån här henin eller vad det kallas för, sån här fin huvudbonad, sitter faktiskt och ägnar sig åt trädgårdsskötsel. Det här praktiska arbetet. Som annars var det ju verkligen det här med att arbeta var verkligen en sån klasskillnad. Det var ju bönder som arbetade. Men här i trädgården så var det, så att säga, man fann en lust i att arbeta. Och det var någonting som även högreståndet ägnade sig åt. Och det kan vi se bland annat på Gustav Vasas söner till exempel. Hur de anlägger trädgårdar och beskriver att där ska de, så att säga, vara och koppla av och sköta sin trädgård. Att själva, inte bara trädgården var lustfylld, utan även trädgårdsarbetet. Och att trädgårdsarbete kunde vara lustfyllt finns också exempel på från folkliga sammanhang. Bland annat i Stockholms stads tänkeböcker så finns det en känd historia om en änka som testamenterar sin trädgård till sina barn. Eller rättare sagt, hon säger, hon ger sin kolgård till sina barn innan hon har dött. För att de ska få använda den, men på villkor att hon får hänga i den där trädgården och njuta av den även fortsättningsvis tills hon dör, så att säga. Vilket visar att trädgård och även kolgårdar, vanligt folks trädgårdar, verkar ha varit någonting som man faktiskt fann lustfyllt även bland utanför adeln. Så, nu pratade jag länge, men jag tror att jag har hållit någorlunda tiden. Så att vi kan släppa in frågor. Du har pratat fantastiskt, Jens. Det här var oerhört spännande och lustfyllt att lyssna på, som så många verkar tycka att trädgård just är. Det har ramlat in mängder utav lyssnare och jättemycket frågor. Jag ska försöka få med åtminstone en del utav de här. Och sen så får vi se hur många vi kan ta, helt enkelt, Jens. Men om vi börjar, så är det många som undrar över kloster. Om det är skillnader mellan olika ordnar. Är det skillnad på munkkloster mot nunnekloster? Kan du berätta någonting om det? Mm. I äldre forskning så pratade man väldigt ofta om cistercienserna som, så att säga, introduktörerna. Och det var ju en klosterorden som förlade sina kloster ute på landsbygden. Och det finns mycket historier om deras odlingar, inte minst på grund av de här. Det finns kända ritningar. Klosterplanen i Sankt Gallen från 800-talet är en sån här jätteberömd ritning. Och den har man ofta använt då som en slags modell för så här såg cisterciensernas odlingar ut. Och det är inte minst berättelsen om den typen av, då, som har liksom färgat bilden av att de tog, så att säga, trädgårdskonsten till Skandinavien. Så de är mest klosterordnarna på landsbygden som cistercienserna i synnerhet då är mest kända för det. Men tittar vi på lämningar av andra, de klostren som låg i städerna, till exempel
franciskaner, benediktiner och dominikaner. De är inte kända för sina klosterordningar, men vid alla tillfällen när vi har grävt, jag har bara grävt franciskanerkonvent till exempel. Det är gott om trädgårdsspår där, så de har definitivt haft trädgårdsanläggningar även i de sammanhangen. Nu ska vi tänka här. När det gäller systerkonvent, alltså nunnekloster, så kan man säga att de undersökningarna jag var med på i Skänninge, då är spåren både från nunnekloster och munkkloster, för de låg på varsin sida om ån. Så att vi kan inte riktigt skilja vilket som är vilket alltid där. Men sen finns det ju Vreta kloster har gjorts lite undersökningar i, där det förefaller vara. Så ja, men även nunnekloster hade absolut trädgårdar också. Så är det. Jag har hittills inte sett, jag har svårt, jag tror att trädgårdar var så integrerat i hushållet, så jag tror inte det har funnits något kloster som inte haft en trädgård, helt enkelt för att det var så självklart att man hade det till ett hushåll. Sen precis vilka skillnader och så, det vågar jag inte, det vet vi för lite om än så länge. Det kanske är någonting vi kan få reda på i framtiden helt enkelt. Sen visade du jättemycket bilder och då var det någon som noterade att det växte på taket på några av husen. Odlade man på taken? Det är en bra fråga. Man vet väldigt lite. Det finns ju den här kända taklöken som man även idag odlar som en trädgårdsväxt och som sägs ha satts in på taken som en form av eldskydd. Alltså för att de är ju så köttiga och så här, det är ju så här suckulenter liksom, så att det är svårare för att tuta eld på det eller om det kommer ut glöd så från skorstenen. Men jag tror att det är från senare tid, så jag känner inte till det. Sen finns ju de här historierna om från Olaus Magnus om hur man i Skandinavien låter jätter och så här beta på taken och sånt. Det är ju ganska roliga historier, men det är också lite så, vi vet faktiskt inte riktigt. Det skulle vara härligt om det var så. Ja, det är en historia liksom. Men risken med taket är att det blir ju lite topp där. Så jag har lite svårt att tänka mig att man faktiskt odlade andra saker. Möjligen då såna här, kanske, det är möjligt att man valde ut vissa växter för kanske brandskyddsskäl eller sådana skäl skulle jag tro. Men jag vet faktiskt inte. Nej. Sen kommer det naturligtvis frågor om humle och ölproduktion, vindruvor och vin. Ja. När, var och hur finns det? Ja, just det. Okay. Humle är jättekomplicerat. Jag ska inte gå in på det för det är ett väldigt komplicerat ämne. För att humlen, de tidigaste spåren av humle bruk i öl, alltså som man verkligen använder humle som ett kulturväxt i Skandinavien, förefaller ligga i kanske folkvandringstid eller säg mellan 400 till 600-talet eller något sånt där. Då börjar man bruka humle. Vi vet inte riktigt till vad, men det kan vara, det är ju en textilväxt också. Men vi ser också humlefrukter som vi tror är kopplade till ölsammanhang som är redan från den här tiden. Men vi vet också att det växer ju vildhumle, så att det är också en vildinsamlad växt. När humlet börjar odlas vet vi inte. Vi vet att det finns humleodlingar på 1200-talet. Kan mycket väl finnas tidigare. Jag skulle inte vara förvånad om det finns humleodlingar i vikingatid redan. För humleodlingen under vikingatid är ganska stor lokalt. Vindruvor. Det finns ju då vindruvspollen som är... Nu är jag lite osäker, men jag tror att de är neolitiska, alltså från stenåldern, som har gjort lätt till diskussionen, har man eventuellt odlat vindruva i Skandinavien? Svaret på det är fortfarande kanske, vi är osäkra. Men för att det ska vara pollen, för att när man hittar pollen, det är ganska bra indikator på odling. De flyger inte särskilt långt, de där pollerna. Och när det handlar om i senare tid så har vi ju vindruvskärnor från vikingatid på Gotland vinpollen från Lund som är från tidig medeltid om jag inte är ute och cyklar. När det gäller de här klosterodlingarna och sådär, det är mycket möjligt eftersom de tar in en del folk utomlands ifrån och sådär. Det är inte omöjligt att man har försökt sig på vinodling.
i klostermiljöer och i högre ståndsmiljöer också som statusväxt om inte annat. Men att man ska ha fått igång en större vinproduktion, det tror jag inte. Och det finns ju, det är tydligt att det var en vinbrist i Skandinavien i tidig kristen tid, vilket var problem, för man måste ju ha det här nattvardsvinet. Så då började man så här göra färga öl, rött finns, har vi spår av faktiskt att man har försökt med vissa bär och så, färga ölet. Och så skrev man till påven och frågade om man fick det. Det fick man inte. Så att, för på, och det skrev påven förmodligen i maskopi med vinhandlarna. Det är en bra historia. Ja. Sen har vi lite frågor om hur mycket man odlar den. De här trädgårdarna ser ju rätt så små ut. Behöver man större enheter för att kunna livnära mer människor? Fanns det större enheter? Och sen när man väl hade odlat och man hade skördat, varför varar man skörden någonstans? Ja, så här, många av de här mindre odlingarna som ligger så här precis in vid husen tror jag framför allt är spår efter det vi skulle kunna kalla kryddgårdar, som är odling av kryddor och medicinalväxter, alltså örter och sånt som man behöver i väldigt liten omfattning. Sen är kolgårdar och odling av rotfrukter och sånt har också, vet vi från medeltiden, skett i åkermiljö, fast i omgärdade eller utskjutna odlingsytor som kan ha varit större och där man liksom kan odla betydligt mer. Själva, vi vet inte hur stora mängder precis man har odlat. Förvaringen skedde ju framför allt i såna här så kallade stukor. Alltså, de kan göras på lite olika sätt. Men i principen går det ut på att man gräver ner rovor till exempel eller andra rotfrukter i sandig jord. Men man kan också använda halm och såna här saker och täcka över det med jord. Och då håller det sig bra över året. Hela liksom, det var ju en hushålls... Att man, vad säger så... vad säger man, förvaringshushållning kan man säga, som dominerade i Skandinavien. Så många av de här var man ju då tvungen att de skulle bevaras. Liksom. Mm. Så stuker var det stora. Mm. Ja. Sen så har det kommit fråga, odlar man någonting för som man inte odlar idag? Ja, det gjorde man. Ja, alltså så här, men ja, eller så här. Nu, idag så odlar vi så fruktansvärt mycket, så det är såklart att det är människor som odlar vissa av de här grejerna, men alltså rovorna är ju verkligen den grödan som har försvunnit i stor utsträckning. Den konkurrerades ju ut av kålroten från slutet av 1500-talet och framåt. Kålroten är så att säga en ny växt som det är en av de få kulturväxterna som har uppstått i Skandinavien och sen exporterats till hela världen. De heter ju Swedes kallas de ju för i USA till exempel. Men förmodligen har de ett ursprung i Finland, men som ju var svensk då. Och när kålroten kommer så konkurrerar den ut rovan. Så rovan är verkligen en växt som odlas mycket, mycket, mycket mindre nu ändå. Jag skulle också säga att många av de här medicinalväxterna som alltså bollmört och flera av de här malven och så här, de kan ju leva kvar i viss mån som och hjärtstillan som prydnadsväxter om man är intresserad av den typen av kryddor och så, men det är ju mycket mindre idag än förr då. Ja. Sen är väldigt många nyfikna på skillnader geografiskt. Ja. Skillnader norr och söder, men också Sverige, övriga Norden. Ja. Fanns det något som var väldigt tydligt för vissa delar? Ja. När vi kommer upp i så här, när vi har de här förhistoriska miljöerna, de är fortfarande så få så att det är väldigt svårt att säga så mycket om hur skillnaderna är där. Men när vi kommer upp i medeltid, då kan vi se att Skåne är väldigt rikt. De trädgårdarna har ofta lång kontinuitet och är ganska artrika, både i städer och på landsbygd, vilket inte är kanske så förvånande klimatologiskt och så där. Det är ju en del av Danmark då vi ser och den odlingskulturen. Men det är ganska mycket arter och så även upp i landet. Jag har inte ännu sett någon skillnad på öst och väst när det gäller själva trädgårdarnas innehåll. Men när vi kommer upp i Norrland, då blir materialet glesare. Men det har ju mycket att göra med att det har skett så lite exploateringar där, så vi har haft möjlighet att gräva lite i Norrland.
Men ifrån 1600-talet till exempel så finns det vittnesmål på odling av palsternacka, rova, kål och morötter och beter tror jag. Till exempel ända uppe i Luleå-trakten, framförallt längs kusten. Och det finns också vittnesmål på samisk odling av rovor som då blev som små äpplen. Och då kan man, och sen har vi ju det här kvanneodlingen längst i Norge. Den är ju känd, de här kvannegårdarna, men det är en norsk företeelse. Vi har inte hittat några sådana spår i Sverige än. Men det är mycket möjligt att kvanneodling och kanske också rovodling är någonting som har funnits i Norrland väldigt länge. Kanske är de här små rovorna som i samisk miljö, kanske är det en särskild landsort som hade utvecklats av dem. Vi vet inte. Nej, spännande. Ja. Sen har vi fått in en fråga om svinmålla. Att man odlade svinmålla under bronsåldern som spannmål, det vet vi. Och att man fortfarande gör det i vissa delar av Asien. Men då kommer frågan, varför har vi slutat? Alltså vi vet inte om vi gjorde det. Det vi vet, eller det vi tror oss veta, är att man använde svinmålla och åt den. Både samlade in frön och åt den som blast sannolikt också. Den går ju att äta liksom. Och dessutom, det är inte bara svinmålla, det är ju många mållor. Och förmodligen har man liksom inte brytt sig så mycket om exakt vilken sort det var, utan det är nog många av dem som man har tagit hand om. Det är mycket troligt att de har odlats, ja. Men det är fruktansvärt svårt att hitta föra i bevis. För svinmålla är, sådär, det är det vanligaste vi hittar vid alla boplatser, från stenålder och framåt. Och den finns alltid som ogräs. Och det gör att urskiljandet av odling av just den här svinmålan, men även många andra växter som också trivs som ogräs, är väldigt, väldigt svår. Och hittills har vi liksom inte, jag har inte sett något övertygande som liksom verkligen bevisar det, men jag tror att man har gjort det. För det är en så bra växt. Så det tror jag. Men det är ännu inte belagt. Nej, ja, men det kanske... Och varför man slutade... Ja, varför man slutar, det är en bra fråga. Det vet inte jag. Förmodligen för att... Ja, alltså, varför slutar man att göra saker? Förmodligen för att något annat är mer attraktivt och ingår i kulturen. Liksom, att matkulturen ändrar sig och man ersätter och glömmer bort det. Ja. Sen har det kommit lite frågor om tips. Om man ska försöka odla som man gjorde förr. Mm. Vad rekommenderar du att man ska satsa på för någonting att odla då? Man kan ju dels titta på de här, alltså många av de här, till exempel örtkryddor och medicinalväxter kan ju vara roligt att odla. Så de är ju ganska lätta att bara, för de ser likadana ut idag som de gjorde då. När det kommer till exempel kål, rova och flera av de här grönsakerna, då är det svårt med, för där har vi så många olika sorter som finns. Men då skulle jag vända mig till exempel en sida att kolla upp kan vara Kålrotsakademin som är en liten gullig akademi. Jag hoppas inte någon kollar här och blir arg för att jag säger liten gullig, för jag menar inget förnedrande med det. Jag tycker de är jättebra. De ägnar sig åt att gynna äldre svenska kultursorter och har bra koll på vilka av, de har även koll på rover och sådana saker. De har gett ut en bok också som jag tror heter Älskade kålrötter eller något sånt där, de också diskuterar rovan. Men sen vet jag också att, vad heter de? I Alnarp, det finns ju de här fröupproret och POM. Alltså de har flera projekt där de liksom försöker inventera äldre sorter. Och det finns projekt i vilket man försöker få människor, folk att odla äldre sorter. Det finns människor som vill att man ska göra det. Det gäller bara att komma i kontakt med dem. Man får kanske googla runt lite och se om man kan ta kontakt och få tag på någon bra sort. Men då blir det ju det äldsta. Då kan man ju liksom kanske leta det äldsta vi har. Vi vet tyvärr ändå väldigt lite om vilka sorter man hade på den här tiden. De kan nog ha försvunnit och sådär. Ja. Ja, men det finns många där ute som är intresserade. Ja. Det har varit otroligt kul att lyssna på dig ikväll, Jens. Och det är många med mig som tycker det. Lite av en succé det här, måste jag säga. Tack. Stort
Tack. Jättespännande. Vi hoppas att få välkomna dig tillbaka någon mer gång sen. För det är så pass många som är intresserade av just det du pratar om. Så ett jättestort tack till dig. Tack själv. Och tack roligt. Till alla som har lyssnat. Hoppas att ni känner att ni har fått svar på många av era frågor. Det var som sagt mycket som kom in ikväll. Mycket frågor och funderingar. Nu sitter ju ni som har tittat på det kvar där. Men det är många som frågar om man kan se det här längre. Och de kan ligga ute den här föreläsningen åtminstone en vecka till. Så man kan titta om igen och lära sig det ännu mer. Och repetera, så finns den möjligheten. Så att det är ett litet tips. Och sen ta hand om er där ute. Har Jens någonting att tillägga? Ja, jag lovade att ge lite boktips. Förutom den boken som jag själv har varit med och skrivit, så kan jag rekommendera Inger Larssons Millefolium, Röllika och Näsegräs. Det är en bok som går igenom de svenska, alltså namnen på de svenska, på växter från Sverige under medeltiden, svenska växtnamn. Mycket, mycket bra bok. Kanske svår att få tag på ny, men alltså man kan ju låna dem om inte annat. Och sen finns ju det klassiska verket Människan och floran. Det är ett trebandsverk, etnobiologi i Sverige. Det här är band 2 i den. Innehåller många bra artiklar. Den är från 2005, så den är lite äldre, men har en del matnyttigt. Och sen vill man ha lite nyare information, så finns ju Folklig botanik av etnologen Ingvar Svanberg. Jättebra tips. Ja. Och så håll upp din egen bok en gång till också. Ja. Att... det är den här. Ja, precis. Svensk trädgårdshistoria, förhistoria och medeltid. Det är första bandet av den här trebands. Det finns tipsar om i chatten också om man vill ha exakt titel. Så då hittar man den. Men jättebra. Och stort tack igen, Jens. Och för alla som har lyssnat, stort tack och välkomna tillbaka. Och ta hand om er där ute. Så hoppas vi att se er allihopa live snart. Så trevlig kväll och tack så mycket.